förväntan för det här. Okej, nu har sagt att Hockeymotionen ska bli lag. Det är ju fantastiskt. Men det är kanske här, i Örebro, som det börjar på allvar. Vad betyder det i praktiken? Det är så uppmuntrande tycker jag att se så mycket folk som engagerar sig för de här frågorna. Man får en känsla av att, för ofta är det här ganska slitsamt ensamjobb på något vis kan man känna ibland. Och man får stånga sin panna blodig ibland mot alla möjliga svårigheter. Och så komma in i en sån här folkrörelse på något vis som är här. Jag syns detta är ett fantastiskt arrangemang. Och det jag ser som barnombudsman är att alla vi som jobbar för barn ute i kommunene og på sykehus og andre steder. Vi trenger å møtes og snakke sammen og diskutere barns rettigheter og lære av hverandre. Jeg tycker det här är en alldeles fantastisk konferens. Så mycket kunskap förmedlas och så mycket engagemang finns. Och det är ju i år också ett nytt rekord med jag tror 1200 deltagare. Personer som alltså uppenbarligen är inblandade i arbete för barn och barns rättigheter. Så det här tycker jag är alldeles enastående. Jag tror att det imponerar på många andra länder också. Jag tycker att det märks att det finns en stor nyfikenhet på de här frågorna. Och ett engagemang, att man verkligen vill mer, att det är nu vi vill börja. Ni har fått alla er påse, den här en av fem. Konflikt, både i Sverige och utomlands. Vill du förmedla lite grann av det? Jag tror att det händer någonting just nu. Barnkonventionen ska bli lag. Det finns en oerhörd förväntan om att nu ska det bli en förändring. Det vi ser i Norge är att domstolen följer upp de lovene som vårt storting faktiskt har vedtatt. Och vi ser också en väldigt positiv rättsutveckling i förhållande till att det är mycket högre kvalitet på de värderingarna som görs i förhållande till barn och barns rättigheter. Att barnkonventionen har blivit en mycket bättre rättskilde och att den också brukas mycket bättre. Så att det är en väldigt positiv utveckling. Det är ju redan en rörelse på gång och det visar ju det här mötet också med så många deltagare. Och så väldigt kompetenta frivilliga organisationer som är inblandade i det konkreta arbetet. Så jag är väldigt optimistisk om möjligheterna att ta ytterligare steg för den här, som jag tycker är en revolution. För att barn verkligen ska betraktas som rättighetsbärare. Att de är subjekt och inte som för objekt. Och det är naturligtvis en stor framgång för vår generation. Alla barnavårdsutredningar. Om ni vill säga någonting om nästa års barnhetsdagarna, vad har ni för förväntningar? Vi har förväntningar att lyfta en väldigt viktig fråga som vi gjorde redan igår, Fredrik. Vi hade ett barntoppmöte om barn på flykt i Europa och Sverige. Och de frågorna måste vi sätta på dagordningen på barnhetsdagarna 2017. Ja, min förväntan är ju att det kommer bli ännu mer konkret verkstad. Att man kommer prata om verkligen vad betyder det här nu om man jobbar med de nyanlända på lokal nivå. Vad kan barnkonventionen betyda, barns rättigheter, om man jobbar med det i skolan eller förskolan eller om man jobbar med det i sjukvården. Att det blir väldigt konkret och många goda exempel. Inte bara fokus på problem och utmaningar utan verkligen det här kan vi faktiskt göra. Och jag tänker så här med att vi kan också vara en aktör där många andra aktörer möts. För det finns ett väldigt behov av att kunna samverka. Och då måste vi våga bryta gränserna och samtala med varandra. Det ska vi göra nästa år. Jag vill säga tack för i år. Ja, det gör vi. Och lycka till. Ja, tack.